God morgon Sverige! Hur är läget? Hoppas ni har en bra morgon. Det här är Lyssna på vanlig svenska, där jag pratar med normalt tempo, använder vardagliga ord och där jag också kan förklara om jag använder några speciella ord, fraser eller idiomatiska uttryck. Det här blir min sista film, inte för alltid, men det blir min sista film innan jag gör ett sommaruppehåll. Och ett uppehåll, det är ungefär samma som en paus. Alltså man tar en paus, och jag behöver en paus från YouTube nu. Jag har verkligen försökt att skapa 3-4 filmer varje vecka om grammatik, om ordkunskap, om svenska nyheter och den här vloggen. Och det tar väldigt mycket tid. Men samtidigt så är det superkul. Men det tar mycket tid. Jag jobbar ju 100% som lärare på SFI och på grundläggande. Jag har 50% av min tjänst på SFI och 50% på grundläggande. Plus att jag försöker spela in filmer till er. Och det händer ofta att jag på mina pauser på jobbet, på lunchrasten, går in och spelar in en film. Så nu blir det i alla fall en paus, och jag tänker ungefär 2 månader. Att jag kommer tillbaka i augusti. I början av augusti. Jag tror jag börjar jobba den 9 augusti igen. Men jag kanske kommer att fortsätta göra nyheter på lätt svenska om jag har tid. Men inga andra filmer fram till dess. Så idag tänkte jag passa på att prata dels lite om några frågor eller kommentarer som jag fick. Och dels också vad mina sommarplaner är. Nu när jag går på semester. Nu blir det gult ljus här. Här i Lund så har vi ju spårvagnar. Så det är inte bara att vi måste hålla koll på en massa cyklister och bilar. Har ju jättemånga studenter som cyklar i Lund. Utan nu måste vi också hålla koll på spårvagnar. Men spårvagnar tycker jag är väldigt mysigt. Min mamma är från Polen, och i många städer i Polen så har de spårvagnar. Och jag älskade att åka spårvagn när jag var liten. Eftersom vi inte har spårvagnar i Sverige. Vi har ju i Göteborg, vet jag. Men det var inte det vi skulle prata om. Utan vi skulle prata om det här uppehållet. Och jag vill veta nu vad ni tycker om de här filmerna som jag har gjort under 2024. Vilka filmer tycker ni är bäst om? Finns det några filmer ni vill se mer av? Finns det några filmer som jag inte har gjort än om något speciellt ämne som ni vill att jag ska göra sen till hösten? Så skriv gärna det i kommentarerna. Dessutom har jag ju fått några kommentarer som jag tänkte ta upp innan jag går vidare och pratar om min sommar. Den första är att jag fick till det här avsnittet där jag pratar om att investera pengar i aktier, så pratade jag om en app till telefonen som heter Lysa, Lysa, och hur man gör där. Men det är väldigt enkelt. Alltså till och med jag som aldrig har handlat med aktier innan visste direkt hur man gör. Man öppnar ett konto, man connectar, man länkar samman appen med sitt bankkonto om ni har databanken. Och då kan ni föra över pengar där från ert
bankkonto till Lysa-kontot. Och då har jag till exempel 2 Lysa-konton. Ett som är låg risk, mycket räntor, lite aktier, och ett som är hög risk. 80% är aktier och 20% är räntor. Så ni kan själv bestämma, ni får över pengar, det är jättelätt. Det tar 2-3 dagar. Men också att ta ut pengarna och ta tillbaka dem till ert bankkonto, det är också jättelätt. Jag har gjort det, fungerar perfekt, kostar ingenting. Så ladda ner appen, appen är gratis, det är gratis att investera. Och igår så gick de upp ganska mycket, så jag hoppas nu att de ska fortsätta uppåt. Så just nu ligger jag i alla fall plus 200 kronor. Inte mycket, men jag låg minus förra veckan, så att nu är jag på plus igen. Andra kommentaren var om att köpa hus i Sverige. Det var någon som kommenterade att det är som att köpa hus på auktion, eller att man budar på husen. Och ja, nu när räntan har varit så låg, och om jag vill sälja ett hus för 3 miljoner, då var det ofta så att jag la ut huset. Man kontaktar en mäklare. Det var också en annan kommentar. Hur gör man när man säljer en lägenhet eller när man säljer ett hus, eller hur man köper? Och vi har mäklare. Mäklare, de sköter allting. De är jätteduktiga. De skriver kontrakt, de fixar möten, de fixar alla viktiga dokument, papper. De hjälper både den som säljer och den som vill köpa. Så det är inga problem. Sen såklart så kostar det pengar. Mäklare tar mycket betalt, men det är väldigt smidigt. Smidigt, det betyder att det blir inga problem. De fixar allt. Men innan, när räntan var låg, om jag vill sälja mitt hus för 3 miljoner, då la jag ut det. Och sen var det många som var intresserade, för marknaden var het. Het, det betyder alltså varm. Det betyder att många vill köpa, för det var så billigt. Det var billigt att låna pengar. Man betalade väldigt mycket i ränta, eller lite i ränta. Så det blev ofta budgivning på lägenheterna. Budgivning, det är det här. En köpare säger, okej, jag köper det, men jag betalar 3 100 000. Och så har vi en annan köpare som säger, nej. Jag betalar mer. Jag betalar 3 200 000. Och så blev det budgivning. Och då kanske lägenheten eller huset blev såld för 3,4 miljoner. Och så var utgångspris 3 miljoner. Men nu när räntan har varit hög, då har det inte varit budgivning. Okej, det kanske fortfarande finns några attraktiva lägenheter, men normalt sett så gick lägenheter och hus för utgångspriset. Och till och med ibland så är det ingen som ville bjuda eller köpa huset, och då kunde man till och med man kan lägga ett bud under utgångspriset, kanske 200-300 000 under, och då kunde man göra ett bra klipp. Nu ska jag bara fokusera på när jag kör här. Så att jag vet att det är svårt, men just nu är ju räntan på väg neråt. Det är ganska hög ränta fortfarande, så det är bra läge att köpa just nu. För räntan kommer att gå ner och då stiger priserna på husen. Jag tänkte prata om min sommar. Detta blev ju då sista avsnittet. Och jag tar också paus från alla YouTube-filmer. Jag jobbar fortfarande några veckor. Och sen har jag 4 veckors semester. Och som jag berättade i ett tidigare avsnitt så sparar jag och familjen pengar. Vilket betyder att vi inte kommer resa
så mycket i sommar. Vi kommer helt enkelt ha en semester på hemmaplan. På hemmaplan brukar man säga att det är hemma, alltså nära, man kanske gör några utflykter här i trakten. Här i trakten, det betyder i områden, platser som ligger nära hemmet. Så vi har redan pratat om några saker som vi vill göra. Vi tänker åka till ett sommarland där det finns vatten, rutschkanor, bassänger, karuseller, hoppborgar för barnen som heter Tosselilla sommarland. Och det tycker jag också är kul. Men vi måste bara hitta en dag som har bra väder. Idag regnar det. Det är kallt, det är 12 grader. Jag har till och med tjock tröja på mig och vi är i juni månad. Så jag hoppas verkligen att semestern kommer att bjuda på fint, varmt och vackert väder. Sen brukar vi också åka till Ven. Och Ven är en liten ö utanför Landskrona. Så man åker båt, man kan ha med en liten picknick. Och sen när man kommer fram till Ven, då kan man hyra cyklar. Och så cyklar man omkring på ön och besöker olika platser där det är jättefint. Och då kan man också hyra en sån här tandemcykel. En tandemcykel, det är en lång cykel där man kan sitta 2 personer. Okej? 2 vuxna. Och båda kan trampa på cykeln. Så den som sitter längst fram styr, den andra där bak har ett styre men kan inte styra. Men båda trampar. Jättekul. Men lite läskigt om man inte har testat det innan. Så det är tanken. Kanske att vi gör någon helgutflykt. Kanske till Göteborg. För där är Liseberg Tivoli. Och men vi vet inte, för Hailey som är snart 5 år, hon är väldigt rädd för karuseller, så hon är väldigt försiktig. Hon tycker det är läskigt. Så jag vet inte om vi ska vänta till nästa år, för om vi åker till Göteborg, betalar mycket pengar och barnen tycker det är farligt eller läskigt, eller då är det inte så bra investering. Där är ju också möjligheten till exempel att åka till Danmark. Där är ju Tivoli i Köpenhamn och där är Backen också, som är 2 fina ställen. Men problemet är att svenska kronan nu är så svag mot andra valutor, så det är ju superdyrt för oss svenskar att turista i andra länder. Dels så är danska kronan den är mycket starkare än svenska kronan. Det har varit så lång tid. Men nu har också svenska kronan tappat i värde. Nu vet jag inte exakt, men om jag skulle gissa så till exempel om jag vill köpa 100 danska kronor så måste jag betala 160 eller 170 svenska kronor. Ungefär, om jag gissar. Så det är dyrt. Även i mitt andra hemland, Polen, så har det blivit väldigt dyrt. Svenska kronan har tappat mycket i värde. Så det som var billigt en gång i tiden har blivit mindre billigt. Det är fortfarande billigare där med mat och så. Vad har ni för planer i sommar? Ska ni resa någonstans eller ska ni spendera sommaren på hemmaplan? Skriv gärna och berätta. Har ni några bra förslag vad man kan göra som är billigt, så får ni gärna skriva det, dela med er. Vi försöker hitta saker som är billiga men som ändå är kul, speciellt för barnen. Vi tänker på barnen
i första hand. Alltså vi prioriterar att göra saker som barnen tycker är kul. Jag är lite halvsjuk. Jag har varit förkyld, haft feber, ont i halsen. Peppar, peppar, hoppas. Man brukar säga peppar, att hoppas att jag är på bättringsvägar nu och att jag börjar bli bättre. Men tyvärr så verkar det som att barnen och Emma, att jag har smittat dem nu. Men ja, vi får se. Förhoppningsvis får vi lov att vara friska. Det var ungefär det jag ville säga idag. Så tack till alla er som har stöttat mig och gillat mina filmer, kommenterat, delat och varit aktiva. Jag uppskattar er väldigt mycket och jag ser fram emot att få fortsätta göra filmer för er till hösten. Så jag önskar er en trevlig sommar och om jag har tid att göra nyheter på lätt svenska så hoppas jag att ni fortsätter titta på det i alla fall. Ha en fin sommar, ta hand om er allihopa så ses vi i höst.